Var och en som åkallar Herrens namn ska leva. Var och en som åkallar, jag som åkallar Herrens namn. Var och en som åkallar Herrens namn ska leva. Ska de kunna åkalla den som de inte har kommit i tro på? Hur ska de kunna tro på den som de inte har hört? Hur ska de kunna höra utan att någon förkunnar? Hur kan någon förkunna utan att vara utsänd? Desto skriver sköt i de stegen av dem som kommer med budskap om goda ting. Sköt i de stegen av dem som kommer med budskap om goda ting. Sköt i de stegen av dem som kommer med budskap om goda ting. Sköt i de stegen av dem som kommer med budskap om goda ting. Som de inte har kommit i tro på. Hur ska de kunna tro på den som de inte har hört? Hur ska de kunna höra utan att någon förkunnar? Hur kan någon förkunna utan att vara utsänd? Det står skrivet, sköt i de stegen av dem som kommer med budskap om goda ting.